Ja, vi sitter her i Runavík við tveimum kjentum fólkum. Espet Mercedes kom við sættur fatta þar. Hei tal, Master Smarver. Tjóvelde, velkommen. Takk fyrir það. Vi sitter her tog at Espet, du hefur sett høgna en fyrspurning om oljeleiting. Og jeg har alltid legget for det. Gråbe sin tror jeg tog. Og sværre som tog om vi i løpningsen om vær at det var ikke en allmenn uttale at samgående for ikke utdelt at vi er velkommen og leiter olje, annet enn Open Door. Og høvås punktet ikke her, vi tog til å være det grønne orskskiftet. Vi leiter olje, men til det grønne orskskiftet vi satser på. Kan du greie fra hvordan, og du skal lese svære bak det samme, hvordan kan oljeleiting og det grønne genka hånd i hånd? Ja, det må svære være jo jeg svære på en fyrspunkt som SP setter. Hun setter jo beina i fokus av eisen av åsheimen som er. Eisen inne i sammen med flokken, og hun sier i øren flokken vi. Og det er om det er en ansøk i middelen, at halda fram við oljeleiting som við hava haft í farin fleiri uppgöfa um fyrir nýjan open door skipan og svo ta grøna orkuskifti. Og er sværi sum lastast meir hava sum við gestar sjá hann við samgangna og undir samgang samræðing nú og lastur nú. At nýju stóðan ver æsn og tí ikki fullt semmi undan men at við halda fram við open door skipan og ta mestur sjálvandi at oljefeli er velkomna at bjóða seg fram. Og Jarfondi som har gjort det største arbeidet som er framvist for at analysere dator og alt er tilfærd vi nå vet om det føreskående kundene. Det her færre jo eisen aktivt ut av rastøvner og her som er noe annars marsnare færger som er mødlet oljeleitingar ikke, og gjør det framvist. Men jeg vil ikke gjøre et nytt oppgjørende omfær som vi har gjort i flere fører. Altså fra at vi begynner av og til nå så har vi jo haft fyra rundt over 5 uppgångar omför. Här det första ju gå en egen lighting och så igen det sista gå så inte en egen lighting på läs men alltså så igen vi open door skipa. Så han står vad sänder vi ju tämmel det utväga master. Så det var så att här vi men det är ju då vi stäcka lighting att all ju på fallet som andra land har gjort. Att det brända. Men att vi hålla fast vid open door skipa. Så det är värt Det var det greia som Sverige kunne gjøre. Og så sier Samson så i munnen fyrkort i åreskjøften og vi Elzebeth og alt det som tok året, at jeg halte at den ubedre ikke merker ikke til at vi skulle, jeg halte vi skulle fremvendt bruke alle okkar orske i fargen til at gjenge undan i fremme av grønne orskeskjøft. Og det var sier til at nå tar man til at dette maler jo opp som Elzebeth tok og til å finne negg og merker hjemme, så halte jeg fornegg tog jag tog som olje hellre än vad vi kunde göra vi och våra värande orkestrar i förrgen. Det var en bra skap. Elspeth? Ja, men jag har inte löjt att man att affär är att vi tog som olje till det här skulle ju. Om man attlar är för lite att olje om det. Vi förskommer att jag inte. Och nu nämner jag att jag vet allt det här att det är osämmigt om det här akkurat som i färg och i hetta. Men det var ikke enda mal, og det var inne i virkeligheten. Det er også enda mal, ja, men det var ikke enda mal, jeg får etter tog, det er ondskjøring. Tog jeg at enda mal kommer, det er for jeg bare får vite hva atle vi til øljene, og Øsne er en vel vokse i Øsne, hva atle vi fremme til øljene, tog jeg vite at jeg er på en tid mellom marsje. Her er, altså her øyer vi olje, og så er det noe som, hva er dette for meg, hva kommer oljefølge ikke hendene, hva er vi ikke like attraktivt? Alltså hinner man är bara flera hundra grunnar här, mycket grunnar här, så alla lite. Och det var också en vinkel man kör med, men det ska sluta sig just av stöven i löten i Europa, är att Europa ständigt sprat och manglar olja. Och vi sluta i Tyskland, det här, med vittan, det här rönsamma nöker också för att löta ända efter Bruno Kåle, som sista vet att skittnasta Kåle som är tid. Och Danmark säger som säger sig att arbeta framme med att vara rättliga grön. Det är att löjt in till 2003. Och norra till Möjda Möjr, Brettland och så vidare. Hur skulle vi bara stanna och hitta ett samt som
Men hvis du hikker et kors om en tid med en marsje, her er øljene og olje, og tog alltid er til at vi øye øsner er vi spiller her, vi hjelper til. Vi skulle ikke bare hukse med oss selv, vi skulle hukse alle tjøver, og ikke være avhengig av, som da kom frem og vi lagt inn, vi skulle ikke være avhengig av foten, eller vi øster, eller hva det er, ta og vi har eventuelt sånne olje, og i første och det är det som jag vill jag veta och jag vet också att ta kommer oss fram ja men tittat helt snabbt som kom själv inte att gå men här välta i lucknow ta den lucka pura så klart ut att allt jag vill är väl kontent att låta det ön det är ju alltså det är alltså att men det är att fram så att open door ship on det får ju tillfäll och dator och regningar som jag har fan ju gör kvant där och som vi kanske ska köra på färrum hur snägg arbete vi lägger just för att analysera det här upplysningar vi har så kör man det här men det som är bara röntgat att se i öreskiften och här hade ju tagit så för kurs i landstor och en parsta på diskussionen det är att det är rävliga krutcher i Ukraina som ju har det här rävliga människor till avlängar man kan ha har ju haft det avläng att ta gång som vi vill mot grön årskiften om Adanheim och som Ödland har sagt så vill ha. Att nu liksom vänder man vid att oh ja men nu må vi helt enkelt sätta fler och att det är mer oljeledning. Fyra att göra kommer mer ohöft av russos och gas och olja. Och det här hade jag när det är ohöppning gott. Tror jag att vi vet ju väl det här att om oljefälle så nu att det tjänar oljepengar och tjänar nägg på det kruttjus för att se det varst ut. Om vi brukar lovfast igen nek meira orsko på de här gröna lösningarna så har ju gröna orskoskiftet ju ens ni hänt månader och tjådare. Så det är ju en sån mittlandsstöv och halvdje är här vi meira fokus och oljegör att kanske det här blir minne fokus där gröna med en annan sida och det här lustiga sig efter att det här är ju lustigt att ja men det här vi tar ens framvis glömt lite olje under färgen och norrman framlägger meira olje kan vara vitla främja gröna orskoskiftet. Det har varit diskussion samt det ju så är det bara inte något som man sätter att stä. Det utöver händer hem att över uppåt det mera fokus på grön olja man har glömt vårdagsmålen. Det är inte som oss att dags från ju hem men det är nog det att tryckt och vi brukar miljarder 100 tusentals miljarder på vapen och på olja som man vet. Så det är det som jag säger att i allt det som händer hem nu är inte gott för det här nej och grön omläggningen som är samt vi tar som alltså vill jag stärka oljeledningar till det viktigaste. Vi kommer inte att göra det. Vi hämnar oss, vi inte främjar det här väldiga köftet som ju kräver öljanäga och här hade vi följare era så ett land som alltid har kunnat brukt alla sina orskor på att sagt det här värande orskkällorna vi tar av nötterna av dem till det här vi skulle satsa på. Kan man köra bägen? Jo, vad som du säger är att det är framvis välkommen att leda vid Open Door Shipan, men jag känner ju att det ser att det är enkla attalli, jag har aldrig en öllig stor attalli-tjeg som ser det här som nästan att vi svojtjar vi att göra det här, tror jag att det ser vi tar kanske vi allvar, kurs är allvar till vävla skräppan här, kurs är nek vi må och minka och utlade och vi är ju så kommit någon längre till första följden och ej helter och i tämmen landen som har sett sig till vävla smalen, så jag känner ju att det är sådana vi igen, tittar du det är som de färre attra forstöjna, det är fossila som de säger. Och här följer mig ens rätta med. Det är vi också som tar färre samtidigt Paris-avtalen. Ja. Följer henne. Så blev det att skriva öliga när jag går upp. Allt för nu är det inte riktigt om minka utlad och så vidare. Ja. Och så har vi finnit att säga om hemsmalarna. Och så händer det här vi krydden i Ukraina och Russlandet. Fra deildags, så för norra, England och Danmark, så bröter de utförde allmänna utsättningar om att okay, vi färra, som det hade gjort på den far, åren, att nu stäcker vi. Och nu händer det, och nu får det hållt att leta mer efter olja. Kan det inte huxas att nekvävsner omkvarvis, det är självfallet man huxar om omkurve och man är grön, man gagnar det vind och sol och så vidare. Men ödligt sker Heimsmalene och Paris, att det är bara tankar, men ta i tryck den på spel. Det vill säga, vi må komma hejt och välskaft och göra en vädret.
som Europa som til kreppene nu. At lad dem holde dem til værlegan, og det jo prækket af Danmark og London, som vi nævnte, det færdeligt er olje. Så har jeg sagt, det ikke færdeligt. Vi må ikke gå hånd i hånd, så lad os ikke gjøre det. Det er sådan, så lad os ikke. Jo, men jeg holder nu Danmark helt fast ved, at som Eisen er sådan, utmanende at sige, jamen vi får ikke at det er noget felt, men vi taler frem ved dem lejende ved her, og stækker en af de 2000 trus. Så jo, altså krutje og tam fuldkommen er brugt af dagskræn og på det, som vi kalder ved sigtere vergepolitik, og vejdinger sigt til alt i Europa selv, ja. Det er brugt dagskræn og fuldkommen, ja. Og det er også just at at have oljeprisen vi hakker over, gasprisen vi hakker over, at det er også rent marsnavlige, løser seg bedre at det leder til olje. Men det som jeg sier bare, det er ikke en go-goat. Oksin, det er go-goat, så det er så kun heldig på europeiske olje i stedet for russiske olje fremvis. Men se fra en vevlaksjon av meg, og fra at vi atrogant, det er hun som ikke er at Adelheimen legger om til verandre orsko, så er det jo greit at det er ikke nægget større fremstid. Så kan jag säga att det är inte friare att det kanske regnar utvinning till åker och åker och åker. Men det stäcker ju välläggande till törren som är att främja ett väldigt skarvslå i årska framlöst. Som är att åker när jag brukar värande åker och källor i natten. Ja? Att från sol och vinter till tjåarfatt och vatten och allt det som vi har. Så det är ett en trobult i fyrta gröna dagskrona. Halv i. Nej, jag husar om vad är olja. Olja, tar vi också om olja så också ganska ofta, brännjärn. Men olja är alla sådana runt om omkring. Alltså nylon, plastik, grundande är från olja. Ravämne till vägar, asfalt och så framvägs, kommer från olja. Allt nylon till kläder, tryckter ut här och... Det kommer upp grunnalliga fra olje, og dette er så biprodukter, ta olje ved rønsa til bensin, diesel og øst. Og som tunga, utan olje, altså jeg har vant det til at hvis vi høres å stekka oljeframløsene, så vant vi alt velfor på stekka og ta lengt inn i framtiden.